Det virker kanskje litt abstrakt at jeg med min jobb kan bidra til å gjøre verden til et bedre sted. Men det faktisk ganske enkelt. Jo større man desto større forskjell kan man utgjøre. Litt. Og når jeg tenker på den enorme kompetansen og rekkevidden Nestlé har, føler jeg på et personlig ansvar for å påvirke arbeidet vi gjør. Det det tankesettet som motiverer meg til å gå på jobb hver eneste dag og utgjøre en forskjell. Det giver mig lyst til at gå på arbejde hver dag, det den her mulighed, jeg har for at præge udviklingen af vores produkter. Produkter, som gode for os mennesker, men også for samfundet, og ikke desto mindre for miljøet. Nestlé er verdens største fødevarevirksomhed, så vi har et enormt ansvar. Og vi har også en stor indflydelse på, hvordan fremtidens fødevare kommer til at se ud. Og det netop det her Nestlé gør, og det Nestlé vil, der motiverer mig, fordi så har jeg også lyst til at gøre endnu mere, så vi får nogle gode fødevarer i fremtiden. So I guess you're right. Og det også derfor, at mange kanskje blir overraskede av alle de mulighederne, som finns hos oss på Nestlé. For även om vi en multinationell firma, som finns i hela världen, så eftersträvar vi alltid en lokal atmosfär och en inkluderande kultur där människor kan känna sig stolta men även uppskattade för deras unika egenskaper. Vi vill alla samma sak och det är att hjälpa Nestlé att göra en positiv påverkan på de nordiska konsumenternas vardag. Och hur gör man det? Det gör man genom att ha medarbetare som lever våra värderingar och som arbetar och tror på en hållbar framtid. Som vill vara a force for good. Hver dag jobbar jag och kollegorna mina för att göra plantebaserade produkter mer tillgängliga. Och på den måten ha en positiv påverkan på hälsan och planeten vår. Jag är säker på att jag många år vill kunna se tillbaka på min tid i Nestlé och tänka vi gjorde en forskjell. Sånn.